Zoom har fått en uppdatering som är så stor att appen faktiskt har fått ett nytt namn. Nu heter det Zoom Workplace. När du öppnar så är det mesta ungefär som vanligt. Saker kan ha flyttat på sig en liten smula. Du har till exempel inställningar här, du har ditt konto här och du hittar dina planerade möten under möten och dina gjorda inspelningar genom att klicka på möten och inspelad. Och från hem kan du till exempel starta ett nytt möte eller gå med i ett möte. Lite mer förändringar är det när du kommer in i ett nytt möte. Och när du kommer in i ett möte blir du kanske först lite irriterad över att dina favoritverktyg är borta. Men det här är egentligen fiffigt. För det här är därför att det nu går att själv möblera verktygsraden. De verktyg som saknas, de kommer du hitta under knappen Mer. Och har du då ett favoritverktyg, jag använder till exempel Breakout Rooms väldigt mycket, så är det bara att ta den knappen och sen så dra in den och lägga den där du vill ha den. Här vill jag ha knappen för grupprum. Och på samma vis så kan du naturligtvis plocka bort en knapp som du just nu inte vill använda. Och på så vis har du exakt de verktyg som passar för dig. Lite andra små förändringar. Den gröna skölden med mötesinformation som gör att det är lätt att se vilket möte man är inne i har flyttat upp till höger sida av skärmen. Under Visa så finns det några stycken nya möjligheter, bland annat den här flera talare som ska vara användbar i möten med många deltagare för att se vilka som pratar. Det är möjligt att ställa in mötesbakgrund eller färgtema för mötet. Så det är ju saker du kan labba med. Och sen måste man ju alltid leta efter det roligaste i en ny uppdatering. Och det som jag tycker är absolut roligast i den här uppdateringen, det är att på reaktioner så går det nu att göra flygande reaktioner. Det här kommer jag att överanvända tills jag tröttnar på det. Ha så kul med Zoom Workplace!